Lärarstudenten är en ämnesförening som riktar sig till alla studenter som studerar någon lärarutbildning eller en pedagogisk eller didaktisk utbildning på universitetet. Och vi är den enda föreningen på Stockholms universitet som ordnar aktiviteter som är just specifika för lärarstudenter. Till exempel så har vi pluggstugor. Vi har föreläsningar som är inriktade på just lärarstudenter. Och så har vi ibland då och då bakkvällar. Ja, och vi anordnar även aktiviteter via våra utskott. För tillfället har vi 5 aktiva utskott och det är då lärarstudenternas klubbmässeri. Det är ju de som hos oss bär lila overaller och då även bedriver våran pub som vi håller på tisdagar på Café Boja. Vi har även lärarinsparken och det är de som anordnar välkomstaktiviteter för alla nya lärarstudenter både på våren och på hösten. Vi har spelutskottet, de anordnar brädspelskvällar och andra spelkvällar och har även interna kanaler för att diskutera just spel med varandra. Men så har vi även föreningshälsan som riktar sig både till fysiska och psykiska aktiviteter. Bland annat löpträffar och badminton är någonting vi bedriver just nu. Vi har då även vår bokcirkel som ses med jämna mellanrum och då diskuterar böcker. Mm. Ja. Tycker du att något av det låter kul eller tycker du att något saknas så är du jättevälkommen att höra av dig och starta kanske ett nytt utskott. Eller bara vill du träffa nya kompisar så är du varmt välkommen till oss. Ja, och vill du bli medlem eller är intresserad av att veta mer om oss så hittar du information på vår hemsida foreningenlarastudenterna.se. Vi finns även på Instagram och Facebook och där heter vi då också Föreningen Lärarstudenterna.